Luktar det gott? Rasmus är en glad kille med humör, om man kan säga så. Han vill gärna bestämma. Man kan inte fråga ska vi utan vill du, utan man får säga vi ska. Och då tycker han det är kul. Han mår bäst av att man har en rak resa liksom. Ska man till exempel åka bada så är det bra om han kan rutinerna från det att man åker hemifrån tills man kommer hem igen. Parkerar och att man har personalen redan ligger före så att han slipper vänta. Hans tålamod är kanske inte det absolut bästa, så vänta är väldigt tråkigt. Där var nu min son och då en skiva i det. Rasmus, han är min son, 30 år gammal. Och han har alltså Angelmans syndrom med drag av Prader-Willi. Och nu bor han som sagt i en egen lägenhet och jag är hos honom flera gånger i veckan och hälsar på honom. Och han blir jätteglad när jag kommer och ropar högt. Och jag har haft sån tur med assistenterna. De har varit hos honom länge. Det är en fin film alltså. Rasmus pratar ju med sina egna tecken. Han har ju vissa tecken som är som kanske inte är de riktiga tecknen i teckenspråksvärlden. Men efterhand som han jobbar med Rasmus så lär man ju sig vad som är vad och hur han fungerar och hur han pratar. Och just det här att han blir förstådd, det är otroligt viktigt. Annars blir han frustrerad och arg och så. Och sen pekar han och visar, använder sina laminerade kort. Alltså vi kan sitta han och jag i 2 timmar och jag tänker inte på att han inte pratar normalt. För vi, det är sällan vi missuppfattar varandra. Vi pratar ju som vanligt med Rasmus, för han förstår allt vi säger. Sen visar han ganska tydligt om han tycker det är kul, eller om han tycker det är mindre kul, eller om han är arg, eller ja, om han är jätteglad. Så han har ju olika ljud. Han kan fräsa och han kan spotta och låta, men då är han arg. Och sen låter han lite mer som en glädjetjutande liksom grej och då tycker han ju det är jätteroligt. Han var ovanligt tidig. Han var flera veckor tidigare med speciellt ögonkontakt. Och le och ropa. Men sen en dag när han satt i en sån här liten stol så darrade han sig i hand. Och då tänkte jag, så där gjorde han Camilla och Sanna. Och sen började han ju sacka efter. Ja, jag förstod ju att någonting inte var som det skulle. Och vi gick ju till läkare, men de tittade på honom och så sa de att han har så klar blick och han är så kommunikativ liksom. Det är ingen fara, det kommer. Men jag trodde inte riktigt på dem. När han då var 8 år så var det en pensionerad professor från Göteborg som kom ner och 8 barn i Lund skulle få träffa honom. Och Rasmus var en av dem. Och så är professorn där och så kommer Rasmus då. Han hade bara blöja på sig och han tittade han professorn på honom så sa han: "Det är Angelman", sa han. Han såg det direkt. Och så tog de ett enda blodprov och det var det. Angelmans syndrom är en sällsynt diagnos som påverkar kognition, motorik och kommunikation. Symptomen varierar mellan individer. Särskilt typiskt är hyperaktivitet, plötsliga skratt och viftande handrörelser. Sömnsvårigheter och epilepsi med karaktäristiska EEG-mönster är också vanligt. Det var ju mycket blandade känslor för mig. Därför att dels var det ju en lättnad. Det jobbiga var ju att det är en livslång sjukdom. Att han inte kunde bli frisk ifrån den. Nu blev det där. Ja, först och främst att man får rätt diagnos, för det blir mycket lättare då. Efter det att de sa att den här pojken i Norrland var den enda som har utträffat andra här nere i Skåne med samma diagnos faktiskt, fast de inte hade fått den då.
Och det gör det enklare. Alltså, man känner sig inte så ensam heller. Han kan vara väldigt empatisk. Han har väldigt mycket humor. Vi kan skoja och leka alltså jättelänge. Och han har ett otroligt minne. Är det här den? Ja, det var det. Får du igen det sen. Kolla nu. Inte plattan. Nej, det dricka. Ja, det är bättre. Tack, Karolina. Det var. Jag är hungrig. Det är så gott. Julian. Det är så gott. Sen handlar det ju hela tiden om att man kan inte göra allting för Rasmus. För att då stoppar man honom i hans utveckling och han börjar gå baklänges. Det viktigaste för Rasmus är att själv få gå, om han är törstig så är det viktigt att han själv får gå och ta sitt vatten. Han får själv hämta glaset, han vet var glasen finns, han vet var vatten finns i kranen. För honom och hans utveckling så är det absolut viktigast att han får göra det själv. Rasmus vill ju att om någonting ska ske så ska det ske nu. Och vill han mecka med sitt meck så ska det ske nu. Och det är väl bara som Rasmus är, att det måste hända nu. Hans tålamod är noll. Han kan ju inte vänta på mat. Eller jo, han kan. Men han har svårt för att vänta på mat. Han har svårt för att vänta på sina meck eller om vi ska gå in och bada. Sitta ner och vänta, det är jobbigt. Den sista biten alltså. Den här till makrel. Fisk. Vad ska vi göra? Åka bil? Ja! Yeah. Och han är ju 1,80 lång och han är oerhört stark. I och med att han inte förstår faror och så när de är ute och går så, och han får se en hund på andra sidan gatan, då kan han springa rakt över. Han bryr sig inte om att titta om det skulle komma någon bil till exempel. Jag ser inte. Jag hugger han. Rasmus är lika mycket värd som jag, som någon annan. Alltså som alla andra. Och jag tycker det är skrämmande hur folk ser på oss när vi är ute och går med Rasmus. Folk har så lite kunskap och Rasmus kan skrika av glädje och då tittar folk på oss och säger något dumt. Eller så kan han bli arg och fräsa och då kan de titta och säga någonting dumt. Alltså Rasmus vet oftast, eller ganska tydligt, kan läsa han av människor och väljer vem han tycker om och vem han inte tycker om. Man ska inte flyga på Rasmus utan man ska hålla sig lite på avstånd men ändå alltid prata till honom. Att man inte pratar förbi honom utan att om jag kommer in i ett rum så ska jag säga hej Rasmus. Så han vet att jamen, jag är här eller att han finns där liksom. Utmaningen med att jobba med Rasmus är väl att man ska lyckas få honom att känna att han är som alla andra och att han får ha en vardag som en, liksom en värdig vardag. Och att han kan göra nästan allt vad vi andra kan göra. Skynda! Vill du ha glas? Vi tar dig, det är varmt. Vi tar vad vi köper varsin glas. Vi vill köpa glas i kiosken. Och han har ju faktiskt lärt mig mycket. Just det här att leva i nuet. Inte sitta och fundera på om någon var dum igår eller vad som ska hända imorgon. Utan han njuter ju verkligen av stunden. Sommaren är det sol! Jag uppskattar Rasmus på många sätt. Han är glad. Han visar alltid när han är glad. Han visar alltid när han tycker om någonting. Glädjen, att få se hans glädje. När man gör någonting med honom. Eftersom att mitt mål själv är att han ska ha en
ett vanligt liv, ett drägligt liv, ett roligt liv som alla vi andra, så är det roligt att följa se han när han tycker det är roligt. När man går till badhuset så tycker han det är jätteroligt, eller när man går på bio så tycker han det är jätteroligt. Sen är det klart att om man inte får popcornen tillräckligt snabbt på biografen så blir man ju arg. Rasmus drömmar, ja, det kan man ju undra vad det är. Det hade nog fått vara ett himmelrike med massa mat och godis, då är allt för livet.